det finns intressanta kulturskillnader och också sådana överenskommelser och koder. Det finns väl alla länder. Så till och med fast jag talar samma språk och de har låtit mig tala min finlandssvenska. Som jag tycker är en ganska vårdad finlandssvenska. Det har jag vinnlagt mig om, det tycker jag en minoritet ska göra. De har låtit mig vara ungefär som jag är, men jag har lärt mig mycket där. Men det finns ju en oerhörd välvilja i Sverige gentemot oss som vi inte riktigt är medvetna. Det finska Finland speciellt inte om hur man rent av lite idoliserar oss också.